För vi har aldrig gjort, jag har aldrig gjort glass med flytande kväve. Och det hör nästan till allmänbildningen att kunna det. Ja, jag visste det så. Men hur länge håller det en sån där innan det övergår till inte flytande? I flera veckor. Det här är ju då en icke-trycksatt behållare. Så den här pyser ju hela tiden. Och kvävet går då från vätskeform till gasform. Och det gör att man får ta det i slutet rum, för det tränger bort syret. Det är ju ändå 80% kväve i atmosfären, men de sista 20 är syre. Och det där var ju en smart lösning. Sen har folk sagt till mig att man ska vara barfota när man gör det här. Ja, därför att det fäster ju inte på huden. Nej. Ja, men därför att det fäster ju inte på huden. Och du har alltid tunt lager med fukt på huden. Så om jag skulle stoppa ner handen i flytande kväve så här, pang, och så dra upp den direkt igen, alltså på så här, då blir jag får inga skador. Men om du får det på skorna, då ligger du ju kvar, då kapslar du in dina fötter. Precis. Så helst ska vi vara nakna när vi håller på med det här. I matväg då, alltså, tänker du att när du kan till exempel göra en glass där du tillsätter det här, ja, alltså, under kraftfull vispning. Precis, och det häftiga då är att då sker nedkylningen så fort, så det inte blir några iskristaller. Och gasen, förlåt, kvävet förångas. Så då får du en porös, fluffig glass. För att det är, allt den där kvävet vill då gå från vätskeform till gasform som tar 100. Ja, det blir nästan maräng då. Det är ju tusen fredag. Ja. Du hade någon Bloody Mary-idé. Ja, men då tycker jag att vi kör och gör sfärer, Bloody Mary-sfärer, på vodka som är infused. Ja, infuserad. Med pepparrot. Nu har du pillat ihop något annat, vad är det här med? Ja, det här är ju en glaskylare. Nu har vi inga tjocka glas här nere. Men du, vänta, stopp. Ja? Ska du inte ha en handske på dig? Ja, men det här behöver man ju. Nej, okej. Okay. Vad gör du nu då? Ja, men, och då är det om man har bar och så är det en varm sommardag. Så ska man sälja öl eller en drink. Och så vill man ha kalla glas. Det gör man så här. Och ett hysteriskt kallt glas. Ha! Det är ju skitsmart ju. Då kan man få oss med den här reklamen. Den hänger kvar på. Men alltså, det är ju suveränt ju. Och så lyser det. Bara en sån sak, det är lampor. Här är då trägerpellet. Det här är sådana pellet som man har i den här trägergrillen som jag har hemma. Nu ställer jag den här. Det blir som en sån här ekorre som sprider ut högar med saker. Vet du, jag tänker vi gör? Vi ska gå in här borta, längst in. Här, det är ju här han jag brukar snöa inåt. Efter att jag tittade på butiken och så här, sen var det inte så mycket mer, va? Sen hamnade det här. Här har ju du Dua Lipa, brödrostarnas brödrost. Här snackar vi The Thing. Det här är den riktiga Dua Lipa. Det är den som handskruvas ihop. Sen finns det ju en billigare Dua Lipa också. Då görs ju den på fabrik i Kina. Och då är det liksom att de popnitas typ. Den här går ju då att skruva isär, alla delar går att byta ut och den framförallt så rostar den ju bröd så inåt helvete bra. Det här har varit min frus dröm ett bra tag. Du vet att man har gått ganska långt i det här när man skyller på att min fru vill verkligen ha en sån här. Ja, men de kostar en 3-4 tusen, så det kan vi önska oss julklapp. Och här, när du har nästa gång du ska bjuda på skaldjur, skaldjursfat. Vi går in där borta. Ja, ursäkta. Otroligt bra tejp, men svindyr. Här då, om du vill torka pasta, så finns det en sån ställning som man ställer upp så du kan liksom hänga pastan på så den torkar. Ja. Har du något från ämnet nu? Nej, men vi ska leka lite. Där måste man testa grejer. Ja. Men det här är viktigt. Ska vi börja med papper? Okej, men kanske... Man måste ha stängt av kronan. Men jag vet vad vi ska göra sen. Sen ska vi ta och göra det av frigolit. Okej? Okay? Ja. Ja, varför inte? Hur börjar det här? Nej, fråga inte. Jag vet inte. Vi ska göra Bloody Marys. Just det. Ja, hittade du receptet? Det är svärare, eller? Nej, Bloody Mary svärare. Precis. På. Ja, du, kolla, slå Bloody Mary på... Special ingredients. Vi har ju Kitchen Lab en egen recept. Bajs där. Oj, vad snöigt det kom där inne. Men vi måste prova ändå. Så. Har du Ja.
Men det kommer inte ut riktigt. Ah. Vad kostar den, sa du? Jag fick ju förutom de som följer mig på Patreon ett så här startkit för molekylär gastronomi i 40-årspresent. Och den här ska vi börja använda. Och så äter jag Annie Hesselstads bakelse som varit över från när hon var här och hade kurs förut. Precis, som om en händelse var nyss. Smarrigt. Och hon håller till på Artipelag och är konditor där. Och dit ska vi åka och filma, tänker jag. Kolla. Här är en genomfrusen där. Det tror jag. När rök faller neråt så här, då är det kallt. Ja. Vad är natriumalginat. Aha. Och det görs utvinns ur en alg. Och det, när det blandar sig med... när det möter kalkjoner som finns då i kalciumcitrat eller kalciumlaktat som vi nu använder. Eller i mejeriprodukter, då bildar det en gel. Så att då när vi har gjort de här frysta bollarna eller halsfärerna, när de innehåller då kalciumjoner. Och när de i gränslandet längst ut på dem, där de träffar på det här natriumalginatet, så bildas en gel. Medan inuti den gelen, eller inuti de här bollarna, så träffar de inte kalkjoner. Och därför förblir det flytande. Så det är därför man får den här romkornseffekten, att det är ett hölje av gel med en vätska inuti. Sen ett knep när man gör det här, sen nästa moment, det är att de här grejerna vill jättegärna klibba ihop med varandra och då blir det inget bra. Så därför ska man använda sig av skålar som är platta i botten. Det är jättefrestande att använda de här IKEA som är som halvklot. Då samlas alla i mitten och då sätter de ihop sig och så när man drar isär dem. Bra knep! Tar vi den. Och du lägger i dem när de är frysta? Ja. Hur länge ska man ligga i sen? Inte så länge. Men du, hur ofta gör du det här när det är fest? Ytterst sällan, tyvärr. Alltså jag tänker alltid att jag ska göra det. Men man har ju liksom aldrig tid. Nej. Vänta nu. 10 compressed towels. Mm. Är det så här små handdukar? Ja. Ja, hur stora blir de när man har... De där är som en större båt, men sen finns det de som är som disktrana så blir det så här stora också. Men du har en kvar uppsugningsförmåga sen då? Eller vrider du ur den? That's a kind of magic. Nej, men det var det sjukaste. Och nu var det en liten bomullsvåt servett som du kan torka av. Ta en citron i vattnet innan för att få en fräsch liksom. Ja, men du, just det. Du gör ett varmt citrusvatten, ställer i 5 såna här. Torka av händerna lite. Mm, efter kräftskivan. Nej, ja, men gud, säljer du de här? Ja. Vad kostar sånt där rör? 50 spänn eller? Nej, inte så mycket. Va? Skämtar du? Det här vet jag. Det här, imorgon, vi ska bjuda på barbecue hemma. Ja. Vad är det här för något du ställer fram på fatet? Det här är ju... Det är taget. Ja. Men du, hur länge ska de här ligga här i då? Okej, då lägger vi den där. Och nu när du ska skära, nu håller den ihop. Nu ska hålla den ihop, så då kommer jag visa det liksom. Nu ska den vara flytande. Mm. Där inuti. Ja. Vi tror att den är flytande, men att den är... Den är tjockflytande. Ja, precis. Ja. Nu skär vi. Ja, titta. Då så ser ni här hur då har vi en gelerad yta. Så här är ett skal. Det är som ett romkorn. Den här var nästan ännu snyggare. Den har du blivit förtjänta. Mm. Jag tycker det var snyggt. Skål. Mm. Mm. Ja, inflytande Blood Mary inuti. Ja. Mm. Det är kul effekt. Mm. Går det att smaksätta det yttre lagret också? Nej. Jo, du skulle ju kunna ha någon smak i badet faktiskt. Mm. Och sen gäller det att få den där yttre gelén att bli så att det håller ihop. Mm. Men inte så att den blir så att man tänker på den. Förstår precis. Du vad jag menar? Ja. Men det är otroligt läckert och ballt att göra. Och det har vi ett recept på vår hemsida. När Jonas Lagerström gör honungs... Alltså han smaksätter grekisk yoghurt med honung och gör sfärer av det.
Och det är så jävla gott, lätt, fräsch som sås liksom. Så serverar du det vid sidan om lamm eller sådär. Ska man ha lite vitlök och honung och grekisk yoghurt. Otroligt gott. Hörru, det här kommer bli längre avsnitt än Ben Hur. Vet du vad vi måste göra nu? Vi måste gå upp till butiken. Ja. Vi har några grejer vi ska kolla in. Mm. Och här, det här ni håller på att bygga upp det nya lagret. Ja. Oj, vad är det här för jäkla grej? Bränt, jag har lagersystem. Ja, jag tror du har en jättegrill. Och den här är då ett engelskt företag som tillverkar. Och ja, jag tycker då att man ska kolla upp så att det här är FSC-certifierat. Jag har kollat upp allt det. Ja. Men annars är det gjort av mangroveträ. Så att det är lite misstänksamt. För det är en jävligt vanlig skäl till att man såg en regnskog att man gör kol av det. Man ska inte köpa kol om det inte är FSC-certifierat. Men här ser jag att det är som grov binchotau. Det är ju ganska snygga läckor. Det är nästan så det ser ut som lakrits. Det är coolt. Vad kostar en sån här på den här? 350 spänn. Tack. Kostar 15 kronor. Jag och sen så finns det. Nej, men du får en stäng. Och sen så finns det också 10 kilo här någonstans. Och det är... Jag har en öppnad där uppe. Men det är alltså briketter som är så långa... sexkantiga stavar och det är tandoori grade charcoal, så det blir så, det brinner jättelänge och blir supervarmt, så det är när du har tandoori ugnar så vill du inte hålla på och hantera det så mycket, du vill att det ska räcka länge på en. Ja men grymt, du har inte fått hem någon annan kol? Nej. Jag kör ju med jospekolen just nu. Ja. Den är ju fortfarande asbra. Alltså. Ja, den är grym. Och så har vi Big Green Egg, men där har vi bara 2,5 kilos säckar. Och det tror jag att jag har också. Jag tänkte jag skulle göra en film om vilka sorts... Snubblet där, Andreas. Om vilken sorts kol jag använder. Helmut. Vad sa du? Helmut kol. Du, ta med nästan japansk grill också. Vad är det där? Det här är den japanska grillen som vi såg i fönstret i början på programmet. Ja, just det. Och för nytillkomna tittare då, vi är ju på kitchen här. Sen är ju båda gjorda, det är ju någon slags komprimerad krita, så att tappar man dem här i golvet så... Ja, då är de ju pulver. Ja. Ja, men det är ju så här. Man ska ju inte tappa dem i golvet. Nej. Men jag tror att vi tar den här, den lilla. Mm. Mm. Alltså, nu är det ju så att Jonas som normalt är, han lagar ju varje fredag och många andra dagar också. Så jag, ligger ju någonting där. Ja, jag fick ju smaka förra gången, jag var ju också på fredag. De här missanplastskålarna, de här använder jag hur mycket som helst. Ja, de är... De kostade efter tjejen, typ 900 spänn va? Ja, det står här, tror jag. 999 spänn. Typ. Men, och nu har man lite rabatt. Ja. Men alltså, de är skitbra. Och sen så är det bra så här tättslutande lock och allting. Jag är supernöjd. Grease tray liner, vad är det här? Det här är för de här grillarna som är så förträffliga. Det är inget fett förgasas ju eller så, utan det rinner ju ner här. Jaha, du har en sån där. Jag har en hink. Du har den nya modellen så är det så. Så byter du så slänger du bort. Men vad skiljer sig den här från min? För det är ungefär lika stora. Den här stora. Är då... Dels tre. Ja, och så känn på tyngden på den här. Det här är ändå den lilla. Åh, jävlar. Ja, den är ju supertung ju. Och sen så är den här då isolerad. Så det är dubbla lager här. Ja. Och sen så är den här wifi uppkopplad så du kan ju sitta var du vill och se hur den och du kan ju ställa in då om du gör brisket, då säger du till den att nu gör jag brisket och då nu kan inte jag exakt, det ska upp till 90 och sen så ska det vara på en viss nivå och sen ska det ner och då allt sånt gör den och så får den portion test nu är middagen klar, kom hem och ät. Och sen så är det då, den här sitter fast med magneter så att du kan skärbrädan så du kan göra så utan att skärbrädan ramlar. Snyggt. Och när du gör så, då rinner också köttsaften av. För du har inte öppning där. Exakt. Och här förvarar du probes och såna grejer. Den är extremt genomtänkt faktiskt den här. Du, vad heter det? Vad ligger den här på? Den här ligger på 19. Ja. Men det är, jag måste säga, det är så enorm kvalitet på den här. Det är verkligen kul. Ja, men du, den jag har. Ja. Ja, alltså du sa ju så här, när du väl har börjat testa den, då kommer vi vara hooked. Mm. Och det är ju. Mm. Ja, du vet, det är ju så jäkla roligt att jobba med. Mm. Bland det viktigaste det är så här, jag kan gå iväg och klippa gräsmattan, leka med ungarna och vi kan hitta på grejer. Mm. Och mina ribs kan ligga där liksom. Jag vet att de kommer vara perfekta när vi ska ha mat sen. Glass måste jag säga. Det verkar vara stor grejen att alla ska ha egen glass. Och då med glass, det som är
knepet med glass är väldigt mycket socker. Och det som liksom, vad man har för socker. Ja. Det är därför mjukglassen som vi håller på med till exempel är mjölkpulver i. Just det. Mjölkpulver är 50% laktos. Mm. Och därför så är det massa av de här grejer är glass. Anpassade som konsistens. Vi har ice cream stabilizer, vi har silke och sen så nu har vi glukossirap. Nu gör faktiskt sockerbolaget också glukossirap. Aha. Vilket jag inte visste när jag beställde 500 kilo glukossirap. Från England. Från England. Grattis. Hur tungt det här är att säga, men det kanske är dags att betala. Vi har kol, vi har grill. Får jag säga en grej som jag har sett nu, som en sån här husmorsknep som jag alltid tycker är lite töntiga. Nej. Men om man går på Joe and the Juice. Ja. Och äter du den någon gång? Nej, men vi har... Avokadomacka är så jävla god. Ja, jag har inte dem i närheten. Nej, men då har jag sett hur de gör. Det är så jävla smart. Du tar avokado, tar ut kärnan som har det. Så skär du av toppen lite. Mm. Så håller du avokadon så. Så har de en sån här kniv. Så skär de... Så lägger de själv direkt bit på... Bit för bit. Ja. Ja. De skivar den liksom i. Ja. Ja. Och det är så jävla snitsigt. Mm. Och på liksom på... 20 sekunder så har du gjort en perfekt rostad macka med avokado. Har ni några frågor kring de här prylarna så skriv gärna en kommentar. Tycker ni att det är kul, vill se mer från köksnörderi, tycker jag att ni är på like. Och ja, om ni inte redan prenumererar så gör det, för vi är snart tillbaka med en ny video. Ja. Fick du verkligen med allting den här gången? 10 tejprullar. Stick och betala. Jag går och betalar. Nej.